Jaha, då ska det avgöras. Just nu fördel för Luleå. Den andra divisionen det. Så har vi på sen axelskada. Grönqvist med en trea. Ja, det är poäng. Första poängen då för... Plankan och utkanten på plankan. Och där kommer en trea för Adam Rönnqvist. En poäng för Brännmark istället då. Gästerna. Och tre poäng Adam Rönnqvist. Ja. Senaste timeouten. Rönnqvist får i två poäng. Adam Rönnqvist. Och det är då ledning för Borås med en poäng. 199. Men det är dunk i. Det är lite sneren där. Och en enkel retur då för Tavarius Shine. Satt en trea i förra anfallet. Det är poäng igen då för...